Hi, I run a computer company that sells a lot of computers. We used to buy thousands of them and pile high in warehouses, but before I knew it, they got old. Then I met this guy. Fabio here buys a small number of computers. That way he's always got the latest stuff at the right prices. So come on and check out Ciba's Data Dagger. Yeah, whatever. It's the latest stuff at the lowest prices. High fives. Fabian. Fabio. Det är jättefint att du vill hjälpa till, men det kanske är viktigt att känna känslan i rummet. Och det är klart att det blir ju en bättre lott om man höjer vinstsumman, det är självklart. Men ja, det är inte så enkelt. Det är ju ganska komplicerat. Det är väldigt komplicerat det där. Street lights slowly fade. How did it come to this? She'll soon be on the way. Never enter the woods. That is where they wait. You are fearless in a way that I shall never know. Our days of peace are over. Don't let them in. M. Night Shyamalan's The Village. Biopremiär onsdag 25 augusti. There's no way I'm trading places right now. Nu får du nya LG U81-10 helt utan extra kostnad. Dessutom ringer du för 0 kronor i minuten till alla inom 3, både röst och movie-samtal. Teckna abonnemang från 199 kronor i månaden. Ring 020 33 33 33 eller besök närmaste butik. 3. Between friends. Sovrummet! Tänk dig ljudet av små barnfötter mot nyoljad ek, va? En fondvägg! Alltså här ska jag kunna sova! Och köket! Husets hjärta! Vad tycker du? Jaha, så du säger att jag ska börja nu här alltså? Ja, min systers man. Han har varit hemmapappa i 22 år och nu vill han förverkliga sig själv. Hallå kocken! Din systers man? Hur är han då? Lat, trögtänkt, kan ingenting. Men hörni, då ska man inte börja jobba här inte. Nej, precis. Men som sagt, han är min systers man. Här kommer han. Välkommen, Rune. De här är goda. Ja, vad roligt. Här är Ulf och han kommer att visa dig hur det fungerar här. Barnens SF-favoriter, filmserien för alla, stora som små. Återupptäck Astrid Lindgrens sagovärld tillsammans med dina barn. Men låt också dina barn presentera dig för Meckar-Micke och alla de andra roliga karaktärerna i barnens SF-favoriter. Så sitter skruven lös? Det fixar Meckar-Micke på ett kick. Nu på DVD och VHS. Nu är det jackpot på V75. Spela om totalt 69 miljoner. Du behöver inte vara expert. Köp en Harry Boy. Elgiganten ringer in till höstens tredje lektion. Med Nordens största centrallager är det lätt att hålla låga priser, såsom en kraftfull tvättmaskin från Bosch med hela 1600 varv centrifugering, nu för 6990 kronor. Och en svensk tillverkad varmluftspis från kvalitetsstarka Electrolux, även den för endast 6990 kronor. Fler erbjudanden finns i Elgiganten-bladet. Nu finns Kalles randiga i din butik. Det är en supergod mix av mild kaviar och krämig färskost som blir randig när du klämmer ut den ur tuben. Mm.
Ja, som ni säkert vet så pågår ju de olympiska spelen i Aten för fullt. Här i fyran så kommer vi att kunna följa OS-dramatiken i både basket och fotboll. Här nu till exempel så är det här fotboll som gäller, matchen mellan Costa Rica och Portugal. Och det här, det medför ju förstås att onsdagskvällen inte ser ut som den brukar. Till exempel så är Paradise Hotel tillbaks först nästa vecka. Ett avsnitt som man bara inte får missa eftersom det är ytterligare ett par som ska röstas ut då. Men som sagt, här och nu, fotboll. Mycket, mycket varmt välkomna till dag 8 i TV4s OS-bevakning. Efter en utmattande urladdning igår så blickar vi nu framåt för de svenska fotbollsdamerna. Och jag tror vi kan förvänta oss en minst lika stor urladdning för de portugisiska fotbollsherrarna när deras fotbollsheder ska försvaras ikväll. Det är med andra ord det här som står på menyn för aftonen.